dagens föreläsning handlar om interferens. Så det är mycket. Ni kommer att känna igen er i det här. Det är superposition. Hur adderas vågor? Och nu tittar vi konkret på just ljusvågor. Och frågan är hur 1+1 blir 4. Vad händer när ljus interfererar? Varför blir det ibland mycket? Var kommer den energin ifrån? Den här såpbubblan, varför ser den ut som den gör? Varför byter färgerna som de gör? Det är också en typ av interferens. Vi kommer att titta på olika typer av interferens. Bland annat såpbubblor och fjärilar. Men också hur man gör en spegel. En bra spegel. Superpositionsprincipen gäller ju för ljus också. Det gäller för alla vågor. Och det är ju att en störning i en punkt där vi har många vågor är helt enkelt summan av alla de här vågorna. Och då tittar vi på amplitud och vi tittar på svängningarna. Men det vi mäter, det vi ser i ljuset till exempel, vi detekterar intensiteten. Så vi medelvärdesbildar över svängningarna. Vi ser ju inte ljus som en svängning utan vi medelvärdesbildar över det här. Så på något sätt så får vi ju räkna på vad motsvarar, vad blir det för intensitet av det här. Vi kan alltid gå tillbaka till vågekvationen. Den gäller och summan av flera vågor är en våg. Det kommer att bli en våg. Vi har två fenomen som är kopplade till varandra. Böjning och interferens. Vi ska börja med interferens. Böjning har vi nämnt lite grann. Framförallt kopplat till ljud. Vad händer när ni kommer till en hörna, en kant, det böjer sig utåt. Om vi ser vågorna här, kommer in i princip plana vågor mot de här vågbrytarna. Och när de går igenom den lilla spalten så böjs de ut. Vi kommer tillbaka till det här som är diffraktion. Interferens å andra sidan är om vi har två spalter som båda två böjer vågorna. Vi kan se det som två källor där vågor kommer från båda de här. Eftersom vågorna här ute kommer och planar fina i fas så skickar de ut vågor från de här spalterna. Och där de möts, vågorna, där de adderas där och interfererar. Ja, det kallar vi interferens. Så två fenomen. Det är bara att välja vilken vi börjar med. Vi kommer att börja med interferensbiten i den här kursen. Diffraktion är ett hinder vi går igenom. Interferens är så flera källor, 2, 3, 4 eller många, många källor. Och ni ser hur mönstren ändrar sig. Det här är ljus som gått igenom en väldigt smal spalt. Ni kommer få se det här på er laboration i diffraktion. Vad händer när vi går igenom en spalt? Hur ser mönstret ut med böjningen? Eller två spalter. Egentligen inte bara två. Matematiken är samma. Vi adderar vågor. Vi adderar vågor. Det är bara vad grundförutsättningarna är. Och hur ser hindren ut? Vad är randvillkoren här? Men som sagt, vi tittade på det här förra veckan. Hur adderar ljudvågor? Och det är ganska likt för ljus, men vi tar steget till intensitet. Och när det kommer till ljus så har vi en sak till. Vi måste också tänka på polarisationen. Så hur ser det ut om vi istället har ljusvågor? Hitta en liten sån här krithållare. Jag måste prova om det fungerar. Vi har en våg. Det ska jag nog. Så långt fungerar den. Jag får bli kritig om fingrarna istället. Vi har en våg som kommer. Kommer in här. Den sträckade ytan här är någon slags referensplan. Det är där vi började mäta den vågen. Vilken fas hade den i den punkten? Och sen har vi en andra våg. Också i förhållande till något referensplan. De har samma frekvens. Och återigen har vi punkten P. Där de här två vågorna möts och adderas. Första vågen har rört sig i sträckan. Eller första vågen, det beror på vilken som är. Den ena vågen har rört sig i sträckan S1. Och den andra vågen har rört sig i sträckan S2. Och de här sträckade ytorna här är.
någon slags referensplan. Det är där vi startade. Det är här vi beskriver våra vågor ifrån. För vi vill ju veta hur de adderas beror ju på hur faserna här förhåller sig. Och det beror dels på vilken fas hade de när de började. Och hur många våglängder har de sedan propagerat. Så vi beskriver våra vågor nu. Vi har den första vågen. Är att det kommer att bli en hel del skrivande nu i början här för att lägga grunderna för det här. När jag drar ett streck är det bara att det är en vektor, den har en polarisation, polarisationen pekar i någon riktning. Den har en amplitud, vi lägger riktningen i amplituden. Den har en svängning, cosinus, k gånger S1, den har rört sig sträckan S1. Den rör sig åt höger i det här, så det blir minus omega t. Och plus någon fas, den började svänga på något sätt här vid referensplanet. Så från referensplanet har den tagit sig sträckan S1. Det vill säga den har utvecklat den här fasen och den började med någon fas. Den svänger den hela tiden med vinkelfrekvensen omega. På samma sätt kan vi skriva E2 som en amplitud E02 med någon riktning. Cosinus KS2 i det här fallet. Den rör sig också åt höger. Minustecken, minus omega T. Och för att ta det generellt så kan den också ha haft någon fas när den började svänga, när vi släppte iväg den här vågen. Och nu vill vi se hur adderas de här fälten här och vilken intensitet blir det. Vi vill gå vidare från fält till intensitet. Superpositionsprincipen säger att det är ganska lätt att börja, det är bara att summera. Det totala fältet är summan av de två. Det är fantastiskt att en sån enkel grundregel kan bli så komplicerat som det ska bli senare när vi fortsätter med det här. Grunden är väl att vågorna adderas. Men vi vill ha intensiteten. Som jag sa, det ges av medelvärdet av svängningen och lite konstanter också. Så det är det här som i boken kallas irradians. Nu använder vi samma beteckning i alla fall för irradians och intensitet. För irradians brukar tyvärr betecknas med stora E. Och det blir väldigt rörigt. Så även boken har gett upp att använda stora E. Så de använder också I för irradians och intensitet. Men intensiteten för en ljusvåg är I. Och som sagt, irradians och intensitet är samma sak. Epsilon 0 C och sen medelvärdet av E-fältet i kvadrat. Och för att vara lite extra tydlig att det är vektorer nu så tar vi och skriver det så här. De här hakparenteserna betyder att det är ett tidsmedelvärde. Att vi medelvärdesbildar det här fältet, den här svängningen. Jag ska visa ett par exempel på hur vi gör det. Om vi då vill räkna ut det för den här så är det ju vi sätter P här på indexen för att det är det vi vill räkna ut, intensiteten för det totala fältet. Varje E-fält kan ju skrivas på det här sättet så då får vi att intensiteten epsilon 0 C medelvärdet av E1 plus E2 multiplicerat med E1 plus E2. Fortfarande ett tidsmedelvärde. Städa om det här. Stärk om lite i uttrycket så får vi E1 i kvadrat
plus E2 i kvadrat. Plus korstermerna där. De olika korstermerna som blir samma båda två. 2 E1 gånger E2. Det börjar med mycket att skriva, men inte så vansinnigt komplicerat, för det här är ingenting annat än intensiteten för det första fältet, om det hade varit ensamt. Fältet 1 med konstanten då. Här är för 2. Men nu får vi den här vågegenskapen, att vi får en extra term. Den här termen som vi ska, typiskt för vågor, där kommer en term extra. Det här är ju summan av totala intensiteten är lika med intensiteten för första fältet plus intensiteten för andra fältet plus någonting till. Och det är det vi kallar interferensterm. Och det kan vara större än 0 och det kan vara mindre än 0. Det beror helt på hur vi adderar ihop de här vågorna. Det här tecknet på den här kan vara både plus och minus. Så vi får en hyfsat enkel beskrivning för vår total intensitet. I1 plus I2 plus I1-2 kallas det. Korstermen, intensiteten, interferenstermen. Och som sagt, det här är ju en typisk för vågor. Det är någonting som inte är förväntat sig. Man kastar partiklar på varandra, att de adderas och blir mer eller mindre. Men den här termen då, i 1, 2, det är den som är intressant. De andra vet vi hur vi ska räkna ut. Hur räknar vi ut den här? Vad sa du? Det är inbakat i. Intensiteten ges av epsilon gal C. E-fältet i kvadrat. Här har vi E-fältet i kvadrat för ettan gånger epsilon gal C. Så den är mera. Så kan vi räkna ut hur mycket den här är. Det är en 2a. 2 epsilon 0 c. Medelvärdet av E1 och E2. Hur stort blir det här? Allra enklast är det om vi tittar nu på vektorerna här. Om de är korsade. Om E1 och E2 är ortogonala, så blir det inte så mycket kvar av den här multiplikationen. Då försvinner termen helt enkelt. Så för att ljus ska interferera så måste de i alla fall ha delvis samma polarisation. Det är bara de komponenterna med samma polarisation som interfererar. För det här, ni förstår det, om den här produkten blir noll om de är ortogonala. Det här ger ju att så mycket av vad jag fortsätter med nu och antar, det är ganska ofta ett bra specialfall, det är att titta på när de här två är parallella istället. Känner ni igen den typen av beteckningar? De är väldigt intuitiva, så om ni inte har sett dem förut så är det ganska lätt att förstå vad de betyder i alla fall. Så vi försöker få fram vad är den här korstermen, vad är interferenstermen för parallella fält. Jag ska försöka hålla vektorbeskrivningen ett tag till, men det missar jag den så är det ett misstag. Så vi vill räkna ut E1, E2, om vi skriver ut vad de här fälten är. E01,
102. Sen har vi ju cosinus KS1 minus omega T. Och en fasterm. Cosinus KS2 minus omega T. Och en fasterm. Jag hoppas det hörs även om jag pratar in i tavlan lite grann ibland. Men annars kommer jag inte hinna färdigt idag. Det blir så mycket att skriva. Så vi definierar två vinklar. Två fastermer. Alfa. KS1. Den här varierar inte. Det är ju i punkten P. Så är K. Och S1 och S2. Konstanter som ändrar sig inte. Så vi tar och lägger ihop. Jag tror vi gjorde likadant innan när vi tittade på ljudvågor. Vad händer när man adderar? Så vi lägger ihop de här två termerna som en fas. Det är bara de här två tillsammans. Det är ju i punkten P är det här ett tal som inte varierar. Det blir bara lättare om vi skriver det så. Och så definierar vi beta som KS2 plus en vinkel, en initialfas. För då får vi det vi vill räkna ut. 2 är 1. Är 2. Det går lite fort, men ni kommer att titta. Varje steg är inte så komplicerat. Det är lika med tvåan här. Det är bara för att i interferenstermen har vi en tvåa. 101. Amplituderna för de båda. Cosinus alfa minus omega t. Cosinus beta minus omega t. Nu får man kunna lite trigonometri. Vi vill skriva om det här uttrycket på en snygg form. Och det är sånt här. Trigonometri är bra att ha och det är väldigt användbart när man vet svaret. Det är alltid lätt att leta upp vilka trigonometriska former man ska ha. Det är ju så. Om ni tycker det är konstigt om man kommer på de här tricken så är det ju folk har jobbat väldigt länge på dem och oftast vetat svaret. Då kan man se vilket trick man ska använda. Det som passar bra i det här fallet är att två cosinus för någon vinkel alfa gånger cosinus för någon vinkel b kan också skrivas som cosinus a plus b multiplicerat med cosinus b minus a. Det här är ingenting man ska kunna i huvudet. Det slår man upp. Det letar man upp. Eller om man tycker det är roligt så räknar man fram det. Nej. Summan är... du menar där. Förlåt. Helt rätt. Det var någon som kunde den. Imponerad. Jag missade ett plustecken mellan dem bara. Det är klart. Om vi nu applicerar det på den här och vi vill få fram... Ja, vi vill få fram medelvärdet av det här också. Intensiteten gav sig av medelvärdet av E1, E2. Och utnyttjar det här. Vi plockar ut E01, E02. Vi ska ha en punkt emellan dem. Se om jag får rätt på det här nu då. Cosinus A plus B, det är ju alfa minus omega plus beta minus omega. Så vi får cosinus alfa plus beta minus 2 omega t. Medelvärde där plus cosinus av beta minus alfa. Här försvinner ju omega t eftersom vi tar den ena minus den andra. Tidsmedelvärde och slut på parentesen. Fördelen med den här omskrivningen är att vi får en term som innehåller tid. En term som inte innehåller tid.
Eftersom vi nu vill ta tidsmedelvärdet av det hela. Vad händer om vi har en cosinusterm som oscillerar väldigt fort? Vad är medelvärdet av cosinus över tid? Noll. Den svänger bara med nollen. Det här är ljus, det svänger otroligt mycket. Så antalet svängningar ljuset hinner med under tiden ögat detekterar är ju ofantligt stort. Vad är känsligheten för ögat? Jag tror det är en tiondel sekund, lite snabbare än hundradel sekund, någonstans däremellan. Men under den tiden hinner ljuset svänga väldigt många gånger. Och i det här sammanhanget, plus minus en svängning eller en halv, gör inte så stor skillnad. Utan vi kan, det här medelvärdet är verkligen noll. Och därav det här tricket hur vi ska skriva om den. Och vi får... jag får sudda någonstans så jag kan få plats med det. Plats med det sista innan jag lovar att tidig pausa. Så, 2, 1, 1, 2, lika med 101, 102. Medelvärdet av cosinus, beta minus alfa. Och för att vi är ytterligare ännu lite latare så skriver vi om det som cosinus av delta, där då delta ges av beta minus alfa, eller vågtalet k s2 minus s1 plus fi2 minus fi1. Vi vill ju få skillnaden i fas. Hur stor fasskillnad är det? Vi släpper iväg vågorna. De börjar med någon fasskillnad. De börjar med några initiala faser, fi2 och fi1. Skillnaden mellan dem kommer att komma in i hur de interfererar. Och sen rör de sig sträckan s1 och s2. Hur många hela varv? Det blir det, det blir. Det blir en fas av det här k. Det är 2 pi delat med lambda. Så om ni mäter det, hur många hela lambda, och så bara multiplicerar ni det, så får ni det i radianer istället, 2 pi. Hur stor är skillnaden? Hur stor är fasskillnaden? Och till slut får vi, kan skriva upp den här, det vi efterfrågade, vad är intensiteten i korstermen, i interferenstermen? Den är lika med epsilon 0c, amplituderna multiplicerat med varandra och en term cosinus för fasskillnaden. Det är en ganska viktig formel i dagens kapitel. Men det här är grunden, så vi kommer tillbaka till den här nu ett par gånger.